Hallå, hallå, Smålandsmys här och välkomna tillbaka till Cities Skylines. Det här är avsnitt nummer 4 och ja, jag vet det var ett bra tag sedan. Oj, här brinner för fullt. Brann brinner där i alla fall, så ja. Ja, jag förra episoden så byggde jag jättefull motorväg här som jag, ja, jag tar bort den istället. Den verkar, den bara, nej, skit i den, för det var, nej, det var inte värt det helt enkelt. Så jag skiter i det. Jag, oj. Ja, i alla fall, jag skete det och ja, byggde bara en liten motorväg som vi kommer fixa den här mot den här episoden, så vi kan redan börja med att bygga. Fixa. Så om vi tar bort den här leden, för den blev jättefula också. Vi har dem lite närmare varandra. Jag vet inte riktigt hur, eller ja, jag vet hur jag skulle göra, men vi ser om det blir någon bra. Försök få en ungefär. Så. Okej, det ser i alla fall bättre ut. Tyvärr så blir det sådana där ljus. Så. Okej. Så vi kommer bygga en. Oj. Oops. Nej. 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 Den ja. Men kostar den. Okej, det kostar så mycket, inte så jättemycket. Så bygger vi sån. Nej, fast det är bra sån här. Så, vi kommer lägga mot en... Ah, fan, den här ligger ju i vägen också. Och jag kommer nog antagligen ta bort den här. Jag vet inte riktigt den. Men den verkar bara förstöra. Vet du vad, vi gör det. Yes. Kolla på all vatten nu. Look at it. Jävlar, här kommer det. Yay. Okej, okay, och okay. Eftersom vi gjorde det där, så måste vi egentligen. Hur går elen till? Ja, men den är faktiskt rätt bra, hyfsat liksom. Nej, men det är långt då i så fall. Men vi vill faktiskt Empty. För vi vill inte ha den här där. Vi bygger en rondell där. Okej, okay. Nu klagar jag på sopor. Oj, okej. Okay. Jag tror jag byggde ordentligt. Vad var det? Var det inte här jag byggde? Vart var det jag byggde? Oj. Okej. Okay. Så här har jag byggt en massa grejer. No more room. Empty building. Okej, okay. Vi tar det. Sådär. Och ja, elen går inte dit nu. Det fixar vi. Rätt enkelt. Så, perfekt. Okej. Okay. Alla mår bra. Och den här kan vi ta bort nu då. Eller för sig, den är faktiskt rätt bra för de som bor här. De åker direkt hit. Så jag tror inte vi kommer ta bort den faktiskt. Vi kan ju behålla den som en liten väg. I alla fall. Så. Så. Och så gör vi typ bort en liten del. Och så gör vi så. Jag tror det blir bra det där. Jajamän, okej, okay, det blir perfekt. Ups, okej, okay. Så det brinner, hur går det med. Men det, healthcare, okej, okay, healthcare funkar bra. Oh, okej, okay. Det är rätt hög. Vi behöver lite mer brandstationer i så fall. Vi kan lägga en där. Den målar bra. Okej, okay, nu målar de bra. Skulle nog behöva typ någonting där. Perfekt. Där målar bra. Oj, jävlar, här mår ingen bra typ. Så då kan vi typ förstöra några hus här. Vi får några pengar först. Kostar rätt mycket. När får vi vårt nästa mål då? 14 000, okej. Crossroad and traffic. Oj, okej. Okay. Wow. Här var det mycket trafik. Det är trafikljus där. Vad är det trafikljus där? Okej.
Jag vet inte riktigt hur de här trafikrace-emojserna funkar. Men jag tror inte det blir bättre om jag gör så här, va? Nej. Men i alla fall, det är typ den chansen vi har för att förbättra det. Vi säger så. Så. Crime-maten är 6%, den är rätt låg helt enkelt. Så det är rätt nice. Men det är bara den här fire safety som vi vill lägga lite mer grejer här då. Så, där. Ta bort så lite ut som, möjligt. Okej, nu är det mycket bättre här. Kan lägga lite hus. Not enough money, okej. Spola fram då. Här kan vi också lägga ett hus. Wow. There. All right. Så då tror jag det där är rätt bra. Oj. Vad bra trafik. Okej, vi kan ju faktiskt använda den här. Okej. Malognes. Jag undrar hur det här skulle göra det. Om vi gör en liten annorlunda grej här. Gör sådär. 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 Och sen upp på bron där. Det här skulle säkert se jättekonstigt ut. Jag vet inte riktigt hur. Om de åker runt. Eller hur de gör. Ja, vi får se hur det blir. Då fick jag verkar bli bättre här i alla fall. Än så länge. Okej. Soptipp. Nu behöver också soptipp. Okej. Oj, jävlar. Okej. Vatten behövs då. Det var det jävlar. Det var nog det konstigaste. Oj. Oj, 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 oj. Okej, de är för lågt ner. Så vi får faktiskt flytta på dem här. Hur man gjorde det. Så. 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 Och så. Och så ska vi connecta vattenpumpen också. Eller ansluta vattenpumpen då. Perfekt. Så. Alla mår bra. Wow, big city. Okej, nice. Så vi kan låsa upp lite mer grejer. Lite mer land med det. Water treatment plant. Do you want to pump? Ja. Så vi har lite mer grejer som oss. Och sen har vi. Wow, okej, den här är längtat efter. För den, jag tror den här är så, exakt. Den bränner upp liksom kroppar. Krematorier, så heter. Nej, jag vet inte fan vad det heter på svenska. Men. Faktiskt. Så kan vi faktiskt lägga upp någon här. För de sträcker lite så långt. Tror vi kommer ändå behöva dem i framtiden, så. Det, jag tror inte det förstör liksom. Okej, men vi kan kolla här. Trafiken blir typ 1000 gånger så mycket bättre här. Wow! Jag vet, även om det ser jättefult ut. För jag tror. Okej, den här kan vi också fixa. Den var inte så snygg. Ingen vill ju åka hit heller, så känns lite dumt att ha den nu. Eller jo, men ja. I alla fall, för vi kommer ju bygga massa saker här också, hade jag tänkt. Så vi lägger en liten grej här. Så. För då borde det bli lite mindre här. Jo, men alltså de åker ändå hit, så. Jag tycker nog ändå det är värt att lägga någon där. Perfekt. Nu kan de bygga ett hus där också. Kolla vad värt det var. Perfekt. Kanske det blir lite mer trafik här. Men. Jag undrar bara vart. Hela friden. Alltså. Ja. Det här är i alla fall typ min första stad. Eller min andra stad tidigare. Så jag har inte riktigt förstått mig på liksom trafikgrejsemojserna. Men det verkar ju crime. Okej. Vad måste du åka runt för? Vi ser. För du ska åka upp hit, ja. Har du inget sätt att åka hit?
Oh, okej. Okay. Så det är därför det också finns en massa trafik här. För de måste åka runt hela vägen för att ens komma hit. Okej. Okay. Vi skulle ju... Vi ser. Jag vet inte riktigt hur vi skulle visa det. För det här ser helt katastrofalt ut, den här liksom grejen här. Måste tänka på det. Måste tänka på det. Hur vi skulle kunna fixa det att de kan åka direkt från här delen av stan hit. I och för sig vi skulle kunna. Oj. Okej, vi måste verkligen. Kan vi ta bort den här nu eller? Empty finish. Okej. Okay. Nice, nice, nice. För då kan vi flytta på den här. Space all rock. What? Okej, vi kan i alla fall flytta på den här någonstans. Jag vet inte vart, men någonstans. Så, lägger den där bara. Och så kan vi... Gör så här. Ta bort allting. Så, så vi har plats med att ställa de här, den här grejen. Oj, hur mycket plats den tog. Väldigt mycket plats var den tog. Ta bort lite mer. Nej, det var... så vi behöver en... Okej, det där blir nog bästa. Och så kan vi helt enkelt bara... Connecta... Den motorvägen, med den, och den, med den. Inget snyggt. Men det blir nog det bästa, bästa resultatet, man säger så. Och vi bygger om den här. Hur blir det då? Så vänder den. Så va? Och så ska vi bara använda... Den. Så att den kommer perfekt in så. Perfekt. Jag tror det där kommer faktiskt underlätta trafiken en hel del. Vi får se bara hur det blir. Men nu kan jag även om... Oj. A dead person is waiting for transport. Okej. Okay. Okej, okay. Så problemet på den här sidan stan är väldigt dålig. Eller ja, väldigt... Ja, jag vet inte vad man ska säga. I alla fall. Vi kan ju faktiskt lägga lite mer grejer här. Och som jag, precis som jag trodde, alltså... Det är inte så värst med trafik här. Eftersom... det är bara... Den här... Det är bara folk som har kommit hit. De åker ju bara för den här grejen som har sån här. Så det är inte något att oroa sig egentligen för. Men ja. Så det är nice. Jag tror problemet... Kanske borde... Oj. Education... Så det är ingen som är så smart. Okej. Okay. Så vi måste verkligen bygga det. Jag tror vi bygger det här var mycket folk liksom. Elementary school, det har de här. Det har de inte här. Här mår de väldigt dåligt. Eller ja, de har inte så bra utbildningar. Vad säger så? Ska vi ska fixa. Bygga där. Perfekt. Och så bygger vi någon liten skola här. Ja, vänta pengar till det. Okej. Okay. Wow. Top banking. Oj, det var nästan skolan. Jag bara, vad fan, blir det skolan nu? Building is on fire. Kommer inte de då? De borde komma. Inte alls mycket grafik här. Vart ligger det? Vad ligger? Vad låg det nu? Ja. Vad låg brand... Borde de inte komma, eller? Nej, okej, okay, tydligen inte. Härligt, härligt, härligt. Oh, ja, men nu har vi vatten här i alla fall. Som vi inte hade förut. Så, ja. All right. Building is empty. Okej, okay, men bra. Då kan ni ju empty
För de här åker då till de ska bränna upp skräpen typ. Jag vet inte riktigt. 84% full redan. What? Tror vi en... Okej. Okay. Wow, look at this bajsvatten. Holy shit. Wow, jag glömde... Jävlar, vi har låst upp hela den här. För vadå? Ingen aning. Vi skulle kunna fortsätta den här vägen här. Rakt där bara. Typ. Oh, jävlar, det är rätt schysst, broder. Ska bara. Så, okej. Okay. Det här känns lite speciellt. Och över bajsvatten liksom, det måste vara en hederlig sak. Ska vi bygga det likadant som vi gör här? Eller ska vi bygga det... jag vet inte riktigt. Men som det ser ut just nu så behöver medium, demand for industry and offices. Så med industriområden, herregud. Var ska vi plats? Jag tänkte vi skulle låsa upp någonting mer. Typ... Den här har rätt mycket land på. Jag vill ha mer land. Så... Jag vet inte riktigt. Kolla, 83% av den här marken kan man bygga på. Ja, vi köper den. Så, nu köper vi den. Okej. All right. Så vi kan expandera vårt lilla... Wow. Holy shit. Okej. Nu är det jättemycket där också. Så jag tänkte att vi skulle byta faktiskt den här direkt. Med någonting som är mycket bättre. Jag tror den här skulle vara rätt bra. Så om vi bara kan ta bort allting här. Skulle vara perfekt. Ska vi se hur det här blir. Förhoppningsvis blir trafiken mycket bättre. Liksom. Slope to steep. Jag hoppas på allt ligger rätt nu. Om det ligger fel håll så blir det jävligt jobbigt. Bra, det gör det inte. Så vi måste alltså ta lite mer. För att det ska bli helt snyggt här. Vi använder den här grejen. Att bygga lite åt vänster och sen höger. Och sen bygger vi exakt likadana grejer tillbaka. Härligt. Och samma med det är det här. Okej, lite fullt blir det. Men. Det skiter jag i nu just nu. Så. Och så. Nej. Och så. Okej. Nu. Hoppas jag att trafiken flödar bättre. Om vi låter det flöda lite grann. Kvot vänder sig snart. För nu kan jag i alla fall. Ja, fast det har de alltid kunnat göra. Det blir för mycket trafik här uppe. Vart är den här trafik? Okej, där är väldigt dåligt. Den är väldigt dålig. Här är också väldigt dålig. Så den hanterar inte trafik så bra, eller? Det flöder på ändå rätt hyfsat liksom, tycker man. Tycker jag i alla fall. Från... Ja, vart nu du ska? Var ska du? Jävla brandbil. Du kommer tillbaka till den. Okej. Ja... Alltså... Men det flöder ju rätt bra rätt här så. Det gör det inte här. Eftersom det här är den enda ingången på hela. Oj, nu börjar elen till slut också. Härligt. Wow, här kan jag värsta
Det kör jag på tycker jag. Här kan vi värsta energiverket om man ska se. Så, och så, härligt. Okej. Nu funkar de. Perfekt. Och alla är glada. Bara för att det ska se snyggt ut så kopplar vi ihop dem. Så tar vi bort den lilla grenen. Kom igen nu. Så. Och så. Jag tycker det ser lite snyggare ut. Det är alltid ihopkopplat om man säger så. Ja, vi behöver inte ens den här längre. Så. Och vi måste fixa en annan inväg på ingång på till vår stad. Så jag tror det får bli här. Men kolla, här finns det igen. Ja. Men vi fixar en till där helt enkelt. Nej. Den här var rätt cool. De ser så stora ut bara. Jag vet inte riktigt om vi ska. Så. Men jag vill inte heller att den här ska vara för spikrak, om man säger så. Vi tar det lite launa där. Så, okej. Okay. Det ser fortfarande ut som en naturkatastrof. Men förhoppningsvis kanske hon underlättar lite trafiken här. För fler börjar använda att åka här för att det går lite snabbare. Men vi får se hur det blir. Vet dock inte hur det kommer bli. Allt är bra hittills. Jag tycker det ser absolut. Wow, vi är snart på Grand City här. Och ett solar power plant. Wow, okej, okay, härligt. Det låser upp också. Det här betyder. Vad betyder det här? Not enough customers. Okej, okay, nu behöver vi mer customers nu. Okej. Okay. Ja. I så fall så kommer vi fixa det i nästa avsnitt. För i det här avsnittet så. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Men i alla fall. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte skriva kommentarerna vad ni vill att jag ska typ improva. Eller om ni har några tips. Hur jag ska bygga den här stan. För nu har det så jättebra. Glöm inte att gilla och kommentera så hörs vi.